Yo! Mitt i Black Friday-ruschen. Ja, vi gör en snabbis här. Vad pratar vi om idag? Precis. Super Mario RPG som släpps imorgon, eller idag. Idag. Idag, ja. Freitag. Freitag. Och ja. Ja, det här är ju ett spel som släpptes 96 första gången till Super Nintendo. Första samarbetet någonsin faktiskt. Ja. Mellan Nintendo och Square Enix, eller Square Soft som de hette då. Och sen gick de ihop med Enix och så var det ja, hela den här grejen. Ja. Ja. Så att detta är faktiskt en helt unikt samarbete mellan Nintendo och Square Soft back in the day. Och det som var då på den tiden, det var då att Nintendo var ju de som var jättestora. Ja. Och även om Squaresoft då hade gjort en rad bangers på den tiden, så hade de ändå svårt att slå igenom på den västerländska marknaden. Precis. Och så då kommer ju den här farbror in. Ja. Mega känd liksom. Mickey Mouse stor. Precis. Så då gjorde de det här spelet då, så det är hans första RPG-spel. Ja. Och det enda spelet de gjorde. Ja. Men sen har vi väl där, här har vi liksom banat väg för typ Paper Mario. Ja, precis. Det är Intelligent System som gjorde det. Det gjorde de. Ja. Och då behöll de mycket av det som de kom på här. Ja. Combat-systemet, att det är timingbaserat och humor. Ja, precis. Ja. Och jag fick ju aldrig spela detta, för det var så dyrt att importera. Även om jag importerade väldigt, väldigt mycket spel till Super Nintendo, så var det ett av de här som jag... Nej, det är inte de pengarna bara. Nej. Det var typ 1500 spänn plus en adapter. Ja, exakt, för att få den funka på SNES. Ja, det var typ 2000 spänn för att du skulle få det funka liksom. Okej, okay. Så i alla fall, retail price när den kom ut var 1996 var $75. Så att, you know, now you know. Ja, precis. Så, du vet, man tittar lite på priserna idag så, ja. Mm. Back in, alltså det var ju miljoner liksom. Ja. Ska vi se, och då släpptes den officiellt i Europa den 2008 på Virtua Console. Jag har på Wii, ja. Ja, nej, på Wii, ja, på Wii konsolen, precis. Ja. Just det. Så du var första gången man officiellt kunde spela den som en europé. Ja, precis. Och detta är första gången som det släpps fysiskt. Precis. Alltså efter originalet. Va? Ja, precis. Ja, precis. Som vi i Europa då kan få en fysisk kopia i handen då. Mm. Så det är ju väldigt intressant. Ja. Och då undrar ni säkert då vem det är som har gjort remaken. För det är inte Intelligent Systems. Det är inte Intelligent Systems. Och det är inte Nintendo. Det är inte Nintendo. Och det är inte någon på Square Enix. Jag skulle skoja med Thomas och säga att det var de som gjorde Final Fantasy 14. Att det är Creative skulle... Business Unit 3. Nej. Ja. Det var det jag skulle säga. Men det är inte de. De heter Art Piazza. Och de har gjort alltså en rad remakes till Dragon Quest på 3DS. Ja, okej. Okay, Så att de är well known in the business. Ja. Säger jag nu. Men, låter italienskt, men det är det kanske. Nej, då, det är japanskt. Ja, i alla fall. Så i det här spelet då följer vi det här gänget här. Ja. Här är det ju några, det här för övrigt har vi ju några som har förbokat som har fått hem en sån här kanske. Och den kan man ju vända på också, den är väldigt fin på båda sidorna. Har jag den? Finare den tycker jag. Denna ja. Ja. Du vet, vi gjorde ju ett inlägg på Instagram och då trodde de bara, är det här ett brädspel? Ja, precis. Jag ber om ursäkt. Men det var meningen att det skulle se ut som det. Ja, så vissa som har förbokat har fått en sån, vissa har fått en sån här. Okej, visa upp dem så går jag för att se om det blir bra. Ska vi se. Lite högre upp. Där, perfekt. Exakt där, ja. Så det är en pin, Demon's pin. Ska vi se lite mer åt det hållet. Perfekt. Och det är Mallow. Den här har jag själv. Och, ska vi se, det är Mario, perfekt. Mm. Och så här, den ser man inte riktigt där, för det är en liten... Ja, just det. Och det är en nyckelring. Ja. Ja, det är med. Det är Peach, va? Nu ska vi se, vinkla lite. Så, lite uppåt. Där ja, Peach, precis, där har vi den. Har vi mer? Där, tog vi han? Nej? Jo, Gino har vi tagit. Det ska vi se. Det är Bowser då? Ja, det är Bowser kvar. Lille Bow. Och så vinklar jag lite. Uppåt. Där ja, Bowser, där har vi han. Snyggt. Ja. Så... Jag tänker att vi tar ett litet sånt här paket. Så någon får det. Så skriv i kommentarerna, vad ska vi ha? Ja, typ det senaste Nintendo-spelet du köpte och det senaste Square Enix-spelet. Ja, bra. Eller? Ja, jättebra. Liksom, så får man säga, du vet, spannet emellan varje.
Ja, precis. Man ser intresset. Ja, exakt liksom. Ja. Vad överlappar det? Ja, det blir jättebra. Ja, och så då är... Ja, då funkar det på alla kanaler. Eftersom jag inte behöver bild. Ja, så skriv på Twitter, Instagram, Facebook. YouTube. Och YouTube också såklart. Ja, ja. Så läser vi dem så väljer vi en då. Ja. Som vinner allt det som vi visar upp. Ja. Och så i alla fall själva remaken då. Mm. Jag har en liten film här som rullar. Ja. Där man får se dem side by side. Jaha. Ja. Men man kan inte ändra grafik i spelet? Det går inte att ändra grafiken. Nej. Men det går att byta musik mitt i till modern och classic. Aha, cool. Och musiken är otroligt bra i det här spelet då. Cool. Och det är en del nya cutscenes. Mm. Och det finns också, man har en ultimätare. Mm. Jaha, just det här har jag sett. I like that shit. Ja. You know? Jag älskar när man bygger mätare så gör de en sån där när de har the power of friendship så. Och när de bara spör upp alla liksom. Oh. Oh my god, det fanns inte originalet. Men vi älskar sånt. Och skärmen finns fortfarande kvar. Ja. Och jag har inte upplevt om de har ändrat så mycket i dialogen. Jag tror inte det. Nej, ja, det är lite att jag hoppas att de har. Alltså. Nej, jag hoppas att de inte har gjort det nästan. Nej, precis. Jag har inte kommit. Jag har bara kört några timmar nu. Ja. Så att jag har inte kommit in i det så långt. De säger att den är 20 timmar ish. Ja, perfekt. Ja, perfekt. Ja. Så att det här är ju typ ett remakens år. Mm. Väldigt mycket så. Väldigt mycket remakes och det här är ytterligare ett jättebra. Ja. Det känns nu som att det är the last hurra för Switchen. Det ska bli kul att se vad de gör nästa år. Ja, precis. Ja. Ja, det ska bli spännande att se. Jag tror det kommer. Vi har inte hört någonting. Vi spekulerar bara. Ja, precis. Men vi hoppas snart då. Ja. Så glöm inte de här priserna. Jag hoppas ni har fått det här idag. Hoppas ni har fått det. Och vi håller tummarna. Ja, vi får ju se hur det går. Det märker vi. Ja, precis. Vi har i alla fall skickat i tid. Ja, i god tid. Ja. I god tid. Ja. Så att, alltså egentligen så är det bara att gå och fira helg och så ha en bra Black Friday då. Ha det gött nu. Hej, hej. Hej. Hoppas att ljudet är bra.